Det finns en gigantisk glaciär på Västantarktis. Den kallas för Domedagsglaciären. För om den rasar ner i havet riskerar kustnära städer över hela jorden att försvinna under vattenytan. Jag heter Anna Wåhlin. Jag är professor i oceanografi på Göteborgs universitet. Vi är de första i världen som har kartlagt vad som händer under ytan på Thwaites. Även känd som Domedagsglaciären. Thwaites glaciär ligger på den västra delen av Sydpolen och är en av världens största glaciärer. För att förklara storleken så kan vi jämföra den med cirka 40% av Sveriges yta. Varför kallas den Domedagsglaciären? Den innehåller mycket is. Den isen håller på att smälta just nu och vi vet inte hur snabbt det kommer att gå i framtiden. Det är det som forskningsfrågan gäller. Om det går snabbt så kommer det att påverka jordens vattenstånd så att det stiger mycket snabbare än vad det gör idag. Och det skulle få väldigt stora negativa konsekvenser för många människor. För att förstå varför de här förändringarna sker så behöver man komma in under isen och utföra mätningar. Thwaites glaciär är cirka 500 meter tjock och sträcker sig långt ner under vattenytan. För att ta sig in där under krävs en självstyrande ubåt. En robot som färdas under vattnet efter ett förinställt program och som med sensorer kartlägger isen underifrån. Vi på Göteborgs universitet har varit med och tagit fram den här undervattensfarkosten. Den heter RAN, den är 7,5 meter lång, den kan åka 30 mil och den kan vara ner till 3000 meters djup. Det finns inte något annat sätt att komma åt de här miljöerna, bland annat under isen och i djupa hav. Sensorerna på miniubåten RAN mäter temperatur, beräknar vattenströmmarnas riktning, tar vattenprover samt skannar av miljön med ljudvågor och eko genom att färdas i ett förprogrammerat mönster. Vid RANs senaste uppdrag vid Sydpolen kunde man konstatera att tillförsel av varmt vatten till Thwaites glaciär är större än vad man hittills trott. Forskarna har även sett stora sprickor som de misstänker går rakt igenom den tjocka isen. Något som man också sett med hjälp av RAN under närliggande glaciärer. En glaciärtunga formas av varma vattenströmmar som smälter isen från havsbotten och lämnar en flytande tunga vid havsytan. Och den delen av Thwaites tunga som möter havsbotten går att jämföra med en fördämning i en damm. Den hålls tillbaka av tungan som trycker mot berg under vattnet. Och om man tar bort den tungan, då är det ingenting som håller tillbaka. Så då är det fritt fram för isen och strömma igen. Men om det är det troligaste scenariot är forskarna inte säkra på. För det är möjligt att en ny glaciärtunga kan skapas och sätta stopp för glaciärens väg ut i havet. Det är genom att ismassor från den landbaserade delen lägger sig som en ny fördämning mot bergen under vattnet. Jag tror att fysikens lagar kan hjälpa oss. Om man flyttar så stora mängder is ut i havet så blir havet kallare. Jag tror också att det finns en chans att man återskapar en ny glaciärtunga. Att isarna smälter, det är både en naturlig process och något som människan påverkar. Vi vet att isen har smält naturligt sedan förra istiden. Vi vet också att människan påverkar klimatet. Vilken stor grad det är människa respektive naturligt, det vet vi inte ännu. Vi har för lite kunskap om de här systemen för att kunna säga det. Även om vi inte vet exakt omfattningen av människans inverkan på glaciärerna så vet vi att vår påverkan på klimatet är stor. De senaste 300 åren har människan ökat mängden koldioxid i atmosfären med nästan 50% och är därmed en viktig orsak till den globala uppvärmningen.
Men när det kommer till Thwaites glaciär så tillhör Anna Wåhlin de forskare som tror att det kommer att ta tid för domedagsglaciären att rämna. Jag tycker nog att smeknamnet domedagsglaciären är lite överdrivet, åtminstone i närtid. Det betyder inte att klimatförändringar inte är ett problem och att vi måste hjälpas åt allihop att lämna en planet som är beboelig till kommande generationer.